Jag heter Ralf Antbacka och det är svårt att tända ett ljus för en enda människa. Man brukar ju tala om den okända soldaten, så jag tror att i mitt fall skulle jag tända ett ljus för den okända flyktingen. Med tanke på situationen i världen, så det är det som jag närmast kommer att tänka på, till den okända flyktingen.